Idag ska vi göra en liten bivattnare till bina så de inte blir så törstiga där ute i trädgården. Häng med! Välkomna till Trädgårdshacks med Gardner. Idag ska vi göra en liten bivattnare för att hjälpa våra törstiga vänner och bina där ute. Det är ganska enkelt. Ta ett krukfat eller en tallrik eller någon gammal kakform. I med lite sten. Eller kulor. Det är ju kul. Och snyggt. Häll på lite vatten. Stopp. Inte för mycket. Poängen är att bina ska kunna sitta på stenarna eller kulorna och dricka utan risk för att drunkna. Lycka till!